Jag heter Jan och jag jobbar som marknadschef på Toyota Sweden. Det bästa med att vara en partner är ju just att det är så långt utöver ett köpt partnerskap som man normalt har med andra typer av partners då. Här handlar det verkligen om hjärta och där man engagerar sig som hela organisationen har engagerat sig. Man lever med i de idrottsliga utmaningarna och framgångarna. Men det är så pass mycket djupare än ett traditionellt samarbete skulle jag vilja påstå. Partnerskapen har ju utvecklats en hel del och det är ganska intressant, för går man tillbaka till 2017 när allting började, när Toyota globalt tecknade ett mångårigt samarbetsavtal med det internationella paralympiska förbundet, så hakade ju vi på även här i Sverige och vi ville ta det längre och engagera oss djupare tillsammans med er. Och vi började ju inte minst då med att etablera de här kamperna. När vi startade igång med kamperna och döpte dem till Start Your Impossible Camps, vi hade ju ingen aning om hur det här skulle forma sig, vilket engagemang vi skulle få ute bland våra återförsäljare, hur de ställer upp. Men det visar sig ju att alla har ställt upp helhjärtat med både personal och bilar och engagerat sig och försökt hjälpa till och liksom säkra logistiken på plats då. Betydelsen är ju enorm när man får ungdomar, barn att prova på någonting som de kanske aldrig hade vågat göra annars. Det här med att få jobba från gräsrötter uppåt och få bygga förhoppningsvis morgondagens talanger och kanske podiumpristagare och så vidare. Men även om vi inte gör det, och är det ju så att vi då förhoppningen är att vi har gett allt fler barn, människor möjligheten att berika sina liv och prova på. Minst lika viktigt, om inte viktigare. Och det är så häftigt att få vara med och bidra till en sådan möjlighet då för de här människorna.